Det senaste årets två olyckor med Boeings flygplansmodell 737 Max leder nu till en miljardsmäll för företaget. I nästa veckas kvartalsrapport redovisas en kostnad motsvarande närmare 45 miljarder kronor som ska täcka bland annat kompensation till kunder. 737 Max har fortsatt flygförbud efter att 346 människor, varav fyra svenskar, dödades i krascherna i Etiopien och Indonesien.